I say welcome back here from Luleå, Sweden, and the European Championships for veterans. We're gonna watch a game between Norway and Austria. I'll take this in Swedish as well, so I will mix the language so both home countries understands. Ni kommer att få se en match här mellan Norge och Österrike. Här i veteran-EM 2014 Luleå. Bra lagt där utav Österrike. Good pointing by Austria. And Norway's second pointing ball turns up a little bit short. I will shortly give you the results of the first round. Kommer snart ha resultatet utan första omgången. Det är Maja som ska skjuta för Norge. Lite sned. Maja shot a little bit wide. Good shot by Maja, took it clean. Bra skott av Maja, skjuter den rent. And Austria overshoots. Österrike skjuter bakom. Nytt skott kommer här. Jag tror det är Bruno han heter som skjuter. I think the name is Bruno on the shooter. Good shot. Tar en liten lagpresentation. I det norska laget så är det Larry som lägger. Det är Mårten på mitten och det är Maja som går som skytt. I det österrikiska laget så är det Fritz som spelar läggare. Det är Khalid på mitten och Bruno som går som skytt. Bra lagt där en av Fritz. So it's Larry who's the pointer in the Norwegian team. Morten is the middle guy and shooter is Maja. For Austria, the pointer is Fritz. The middle player is Khalid and the shooter is Bruno. Morten to play. Morten för att lägga. Kort. Turns up short there. And now Morten's gonna play the last bowl this round, first round against Austria for Norway. Riktigt lång där. Turns out really long. I'm gonna give you some results for from the first round here. And Spain played against Austria and they won 13-6. Hungary were playing against Germany and won 13-7. Monaco defeated Wales 13-9. Finland won over Estonia 13-3. That bull turns up short as you see. Czech Republic won over Jersey 13-7. Sweden won over Russia 13-1. Denmark won over Scotland 13-9. Slovenia won over Norway 13-4. Good pointing there by Khalid. And finally the Netherlands won over Poland 13-1. I'll take this in Swedish as well. Bra lagt där utav Österrike som tar ledningen i matchen 2-0, 2-0 for Austria against Norway after the first round. Första omgångens resultat Spanien, Österrike 13-6. Ungern slog Tyskland 13-7. Monaco vann över Wales 13-9. Finland vann över Estland 13-3. England slog Schweiz 13-0. Tjeckien vann över Jersey 13-7.
Bra första kula där från Fritz. Sverige slog Ryssland 13-1. Danmark vann över Skottland 13-9. Och Slovenien slog Norge 13-4. Och Holland vann över Polen 13-1. Ska snart ta omgång 2s matcher så ni får dem. Bra lagt där utav Larry. Får upp kulan som stannar på den österrikiska kulan. I andra omgången så möts Holland och Finland. Ungern möter Spanien. Monaco möter England. Tjeckien möter Slovenien. Sverige-Danmark, Nordenmöte. Jag ska kolla på den här kulan först. Spelar ut den norska kulan och det är 2 poäng på plats. Good pointing by Austria. Plays out the Norwegian Boule-EM 2 points in place. Det är sedan Polen som möter Jersey, Schweiz mot Skottland, Wales mot Tyskland, Österrike mot Norge som ni ser här och Ryssland mot Estland. We'll take the second round games in English shortly. Larry to point. Good pointing by Larry. Bra lagt utav Larry. So in the second round, Netherlands against Finland, Hungary against Spain, Monaco against England, the Czech Republic against Slovenia, Sweden plays against Denmark, Poland plays against Jersey, Switzerland will take on Scotland. Just want to see this bowl as well from the Austrian shooter. Good shot by Bruno. Bra skott här utav Bruno. We have Wales against Germany, Austria against Norway and Russia against Estonia. If you want to see any more results or upcoming games, you can check out the CEP website. Bra lagt där utav Mårten. Good pointing by Mårten. And he makes Austria. He forces Austria to shoot. Bruno to shoot again. Bruno för att skjuta en. Det är lite kort, lite sned höger och den sveper förbi. Turns up a little bit short and wide to the right. Ni som vill följa eller läsa mera om ställningen efter första och sen även efter den andra rundan, gå in på CPs hemsida eller på Svensk Boll och klicka er fram till resultaten. Då har vi andra omgången på gång. Sverige-Danmark, Österrike-Norge, Holland-Finland, Polen-Jersey, Schweiz, Skottland, Wales, Tyskland, Monaco, England, Ryssland, Estland, Tjeckien, Slovenien, Ungern, Spanien. Khalid to play. Khalid att spela. The ball bounces off a little bit to the left. Kulan studsar av lite till vänster. And the last ball goes to the right. Den sista kulan drar av till höger. Då har Norge 3 klot kvar och poäng inne. Norge has 3 balls left and 1 point in place. Netherlands, Finland, 6-0. Den kulan studsar av till vänster för Mårten. That ball bounces off to the left for Mårten.
And Maja goes to the ring to point. Maja för att lägga. Svårt att se om det är poäng eller om den ligger 3 här, den kulan. Morten signals is 2 points. So then it's dead even, 2-2. 2 poäng till Norge som reducerar till 2 lika. Det är något debacle här med poängtavlan. Nu är de nöjda. Lillen uppe på lite längre avstånd. Typ att det är 9 meter i alla fall. I think that we are playing about 9 meters to the jack now. Larry to point. Larry för att lägga. Bra längd. Lite sned vänster men det är ett helt okej lägg. 35-40 till vänster om Lillen. Nice length. 35-40 centimeters to the left of the jack. Fritz first boule turns up long. Fritz första läge blir långt. Här kommer andra kulan och den är mycket bättre. 20 till höger om Lillen. Good pointing there by Fritz. Second boule is about 2 decimeters to the right of the jack. And Maja goes to the ring to shoot. Maja går till ringen för att skjuta. Lite kort studsar över. Very short and bounces over. Another shot coming up. Ett skott kommer. Det är kort men den sveper undan kulan. Turns up short but it hits the boule. She doesn't look too happy, but the result is effective. Khalid 2 point. Khalid för att lägga. Studsar av till vänster. Bounces off to the left. And we are awaiting another pointing boule from Khalid. Nytt lägg kommer här från Khalid.
Det är lite kort. Turns up short. Now it's Bruno's turn to play. Bruno för att spela. Oh, den tog fart. Studsar iväg. Stannar en dryg meter bakom lillen. Turns up a little bit more than 1 meter behind the jack. Second bull is better, but it hits their own bull. Question if it's enough. Hard to see from this angle. I think they're gonna point anyway. Larry goes to the ring to point. Larry går till ring för att lägga. Spelar rätt in i de österrikiska kloten. Plays straight into the Austrian bulls. Sverige-Danmark 1-1. Holland-Finland 6-2. Nu är det Mårtens tur att spela. Mårten to play. Bra lagt utav Mårten. Good pointing by Mårten. Och han har en kula kvar. Kan vara 2 på plats, inte säker. Men spelar nu för 2 eller 3 poäng. Might be 2, I'm not sure. Plays for 2 or 3. That's long. 2 poäng säger de. So 2 points. So the score is 4-2 for Norway. 4-2 till Norge. Larry fortsätter att slänga lillen rätt långt. Drygt 9 meter. Larry continues to play quite long. A little bit over 9 meters. Norway to point. Norge för att lägga. Bra lagt utav Larry. Good pointing by Larry. Sverige-Danmark fortfarande 1-1. Österrike-Norge 0. Holland-Finland 6-2. Polen-Jersey 2-1. Skottland 0-3. Wales-Tyskland 0-6. Monaco-England 0. Vacker karå där utav Bruno. Beautiful karå från Bruno. Maja går till ringen för att svara. Maja goes to ring to reply. Shoot back. Lite kort, studsar över. Lite short, bounces over.
Larry för att lägga. Larry's point. Bounces off to the left. It's an okay pointing ball but a little wide. Studsar av lite. Stannar en bit till vänster. En okej lägg. Det är Mårtens tur att spela. Mårten to play. Kort. Turns up short. Over a meter short. Österrike, Norge 2-4. Polen, Jersey 6-1. Ryssland, Estland 1-4. Tjeckien, Slovenien 3-4. Ungern, Spanien 2-6. Mårtens second ball turns up short as well, over a meter. Mårten blir kort även på andra, över en meter kort. Och Maja går till ringen för att spela sitt lags sista kulan den rundan. Maja goes to the ring to play Norway's final ball this round. Den rullar iväg. Turns up long. So Austria has 5 bulls left. And quite a lot of place to point at, so I would be surprised if they didn't get a bunch of points here actually. Österrike har rätt mycket att lägga på och 5 klot kvar, så jag ska bli förvånad om inte de får ett gäng poäng här. Bra lagt av Fritz. Good pointing by Fritz. Good pointing again by Fritz. Bra lagt igen utav Fritz. 3 poäng inne. 3 kulor kvar. 3 points in place and 3 balls left. Khalid to point. Khalid för att lägga. Bra lagt igen. Good pointing igen. 4 points in place. Den kulan var lägre kastad och lite bredare och den studsar av. Turns up a little bit wide. Was played a little bit lower and a little bit wider to the left. Question if they can shoot for it. Main question is do they want to shoot for it?
Yes, they do. He shot for it, but shoots wide and hits their own bull and touches the Norwegian bull. But I think it's still 4 points for Austria. Yes, 4 poäng för Österrike. Smått att ta ledningen med 6-4. Så Austria retakes the lead by 6-4. The jack is on 8.5 meters. Ledningen är på 8,5 meter. Fritz för att lägga. Fritz to point. Okej point i bull. Okej lägg. 45 lite vänster framför. Och Larry är så klar för att lägga. Harrys point. Sverige, Danmark 1-4. Österrike, Norge 6-4. Holland, Finland 8-2. Polen, Jersey 6-1. Schweiz, Skottland Kan vara som så att det räcker. Tyskland 0-8. Polen, Skottland 2-4. Det blir mätning. They're gonna measure. They're not sure. Den norska kulan leder. The Norwegian bull is bull number 1. Austria to play. Österrike för att spela. Fritz andra kula blir för lång. Fritz second point bull turns up long. Ryssland, Estland 1-7. Tjeckien, Slovenien 4-8. Ungern, Spanien 2-7. Khalid to point. Khalid för att lägga. Bra lagt. Stannar han 2 dess bakom lillen. Good pointing by Khalid. The bull stops about 2 decimeters behind the jack. Norge väljer att lägga. Norway decides to point. Larrys lägg blir lite långt. Touchar ettan men rinner igenom. Larry's pointing bull turns up a little bit long. Touches the number 1 bull but slides through. Morten prepares the point. Morten förbereder sig för lägg. Den tvärdör när den landar. That bull just dies when it lands.
And they find it quite funny. They laugh a bit about it. It's nothing to get upset about. De skrattar lite åt när den bara dör. Ingenting att göra åt. Ingenting att bli upprörd över. Andra lägget blir lite kort och fastnar på kulan framför. Räcker inte. So now it's Maja's turn to point. Maja står och lägger. Oj, den sticker iväg all världens väg. That ball really bounced off. And also that bull turns up long. Även den kulan blir lång. Nu kommer det bli mätningar för att kolla hur det ligger till. I'm gonna measure to see how the second Austrian bull is placed in the game. Is it 2 points or is it something to shoot for? Såg ut som det var 2 poäng på plats. Looks like it has 2 points in place. Khalid to point. Khalid för att lägga. Lägger fint. Points really nice. 3 points in place. Bravo. But now not quite sure because it touched that bowl. They just measured about. So the question if it turns out as 2 points or if it's more. So maybe it's gonna shoot on his own bowl, I'm not sure. Or it's gonna point. I think it's gonna point. Lägg kommer här. Spelar in egen kula. Frågan om det är 3 eller 4 nu. Jag är inte säker. I'm not sure if it's 3 or 4 points in place. They have to measure. Yes, 3 points for Austria. 3 poäng för Österrike som tar ledning 9-4. En meter.
have a measure contest. It's a bit too long, yeah. And it's a bit too long. Lite för långt här så att kasta om lillen. Då blir den betydligt kortare. Ungefär 8 meter. Approximately 8 meters. The first pointing ball by Fritz turns up a bit short. Först läget från Fritz blir kort. Sverige, Danmark 4-5. Österrike, Norge 9-4. Holland, Finland 8-6. Polen, Jersey 8-2. Jag kommer lägga från Larry och det är bra. Good pointing by Larry. Skott kommer utav Bruno. Bruno shoots a little wide and a little long. Jag väljer att lägga en kula nu tror jag. Yes, they decide that Fritz gonna point. It's a good pointing bull, just a little bit wide to the left. Bra lagt lite för vänster bara. Men frågan är om de ska lägga eller skjuta. Bruno så vi vill ha en kula i linje framför. Så det är upp till Khalid att försöka leverera det. Bruno wants him to point in the direction of the first bull. And Khalid goes to the ring to try to do that. Turns up a little wide as well. But now Austria only has 2 bulls left. And Norway has 5. 2 5 i klot. Österrikes kulor först. Khalid för att lägga. Khalid to point. Oj, den studsar av banan. That bull actually bounces off the court. So now it's up to Bruno to play Austria's last ball this round. Österrikes tur att spela sin sista kula inom Bruno. Han spelar in den korta kulan. But Norway has 5 bulls left. And if they have Maja might, if she hits the best bull almost dead on, she might move the jack down and make more room to point. Det finns en möjlighet här vid en hyfsat rak träff att lillen kan gå och öppna upp spelet för Norge. Skjuter en fin träff. Nice shot. But the jack is still there.
tror det går den vägen. Larry för att lägga. Larry till point. Lite sned, lite lång. Little wide, little long. Men det ser ut som att Maja kan skjuta för den, så hon ska skjuta andra kulan. Maja till shoot for 2. She hits, but now the jack moves. Nu rör sig lilla. Det är alltså Österrikes kula som är poäng. So it's Austria as the point. But Morten has 2 boosts left and he has a lot of space, but he has to give the bull a chance. Han måste ge kulan en chans här nu. Den är kort. Österrike, Norge, 9, Short. 4. Holland, Finland, 12, 6. Polen, Jersey, And also that bull is short. 3, 7. Wales, Tyskland, 0, 11. Monaco, England, 2, 5. Ryssland, Estland, 2, 8. Tjeckien, So 1 point for Ungern, Spanien, 4. Austria. Austria has the lead 10-4. Österrike leder 10-4. Bra första läge utav Fritz. Good pointing bull by Fritz. Maja till shoot. Maja för att skjuta. Blir kort och sned till höger. Turns up short and a little bit wide to the right. Nytt skott kommer. Another shot coming up. Also that is short. Även det är kort. Larry för att lägga. Larry till point. Good pointing bull by Larry. Bra lagt utav Larry. Det är samma en gång till här. Another good pointing bull by Larry. Ännu ett bra läge utav Larry, but it's not enough. It makes it hard for Austria to take more points without shooting them away. Det är svårt för Österrike att ta fler poäng utan att skjuta bort dem. Morten har 2 klot kvar. Viktiga kulor att försöka få någon kula framför i spelet här nu. Important to get some bull in front of the jack now. But it's beside. Stannar bredvid. Norges sista kulan är rundan. Norway's last bull this round. Bounces off.
So Austria has 5 bulls left. They need 3 points to end the game, 1 in place. So I think they're gonna shoot to make more room. Jag tror det kommer skott här från Österrike som har 5 klot kvar för att öppna upp lite denna. Får han en bra träff på den kulan på höger sida så underlättar det enormt. Kan ju stanna på skottet om man träffar bra. Shot coming up from Bruno. Wide. Lite sned till höger. Another shot coming up here. Ytterligare skott kommer det. Sned nästan precis på samma ställe. Shoots wide. Almost exactly as the first shot. And that point in ball by Fritz is short. Lägget från Fritz blir kort. Och helt plötsligt så har Österrike 2 klot kvar och 1 poäng på plats. Den första kulan till Kalle blev väldigt hård, rullar igenom. Ställer inte till med något däremot. The first point in goal by Khalid. Turns up long. It doesn't destroy anything for the team. Has to play softer now. That softer is short. 1 point for Austria. 11-4. 1 poäng till Österrike. 11-4. 8. Tjeckien så Slovenien 8-10. Under Spanien 4-10. Ja, vad säger ni där hemma? Klockan är 12 minuter i 11 och det är ljust fortfarande. Hur många av er har det fenomenet? Så fint är det här i Luleå. So it's 12 minutes to 11 p.m. and it's still bright outside here in Luleå. I guess how many people back home has the same luxury as we do. Now the jack is up on almost 10 meters. Bilden är på nästan 10 meter. Österrike för att lägga genom Fritz. Austria to point by Fritz. Bra längd, lite sned. Good length, a little bit wide. Norge har gjort ett byte så att Mårten lägger. Norway has made a switch, so Mårten will point. And he's still short. Det är återigen kort. Den är bättre. That's a better one.
Bra lagt där utav Fritz. Good pointing by Fritz. Maja för att skjuta. Maja to shoot. Shoots wide. En short. Skjuter brett och snett höger. Kort igen. Försöker nästan som hon försöker skjuta lillen. Looks like she almost tried to hit the jack. Larry to play. Larry har 2 klot kvar och ska försöka in och rädda. Larry blir kort på första läget. Now this is a really important pointing ball for Larry. Austria's 11-4. And 4 balls left. They need 2 points, so this has to be extraordinary to stay in the game. För att överleva matchen med man lägger in är bra. Den blir lite lång och lite sned. So now we have 4 balls left to end the game for Austria. Khalid to point. Khalid får att lägga. Lägger han in så är det matchen slut. First ball bounces off. But they still have 3 balls left. They need 1 good pointing ball. That ball bounces off. Question is what side they're gonna try to point on. Oh, that one hits a rock and goes out of bounds. Det lägget träffar en sten och studsar av banan. Inte den vägen, säger han.
Allt med lite humor. Och Norge överlever den här rundan. 1 poäng till Österrike, 1 point for Austria, 12-4, 12-4 till Österrike. Fritz går till ringen för att lägga. Fritz goes to ring to point. Good point in Boule. Bra lagt. Sverige-Danmark 9-6. Österrike-Norge 12-4. Holland-Finland 12-7. Polen-Jersey 12-3. Bra lagt här utan Mårten. Jag tror inte det räcker, men det är en bra kula. Good point by Mårten. Seems enough, but it's good. Norge skickar in Maja i ringen för att skjuta. Norway sends Maja to the ring to shoot. Det är lite kort när det studsar över. Turns up a little bit short and it bounces over. Bra lagt utav Mårten. Andra kulan går in fint. Good pointing by Mårten. The second Boule. Den gick rätt fram. Slides in for as a nice point. Bruno goes to the ring to shoot. Bruno går till ringen för att skjuta. Misses the first shot. Missar första skottet. Nytt skott kommer från Bruno. New shot coming up från Bruno. Shoots wide to the left. Skjuter snett till vänster. Austria still up 1 Boule. 3-2. But they will only have 1 Boule in play. Österrike fortfarande 3-2 i klot, men har bara en kula i spel. Så Fritz går till ringen för att lägga. So Fritz goes to ring to point. Points well. Lägger bra. Det räcker inte, men de har 2an och 3an på ett fint sätt här nu. Så nu är frågan om de ska lägga eller skjuta. Kan ju spela hårt mot, för missar han så kan han ju både ta lillen eller knacka på den norska ettan. He can play against it or shoot. 3 points. The pointing Boule turns up short.
Khalid. Oh, that bounces off. Den studsar av. Nu har Norge 2 klot kvar. Men det är inte jätteenkelt. Får ju inte spela in Österrikes kula och får inte spela ut egen kula. It's dangerous for Larry. Hvis du ser på ringen, det er jo feil for oss når vi er så oppbakt. Men hvis du ser på ringen, men jeg går mot vår. He's afraid because if he points, he can either point on to the front boule from Austria or touch his own boule, so it's not point anymore, and then Austria has a game. So he says that he actually wants to shoot, but it's dangerous because if he misses wide, it can hit their own boule or counter their own boule. Let's see what he does. He points. Oops, and it's point. Takes the kitchen door in. Goes in the back way. Vi har 2 som brukar ikke sant? Nej, jeg vil gå venstre. And he says that he's gonna try to play even more to the left to play safe. Försöker gå ännu mer till vänster och skruva in den. Men där biter inte skruven. Det blir 2 poäng till Norge som reducerar till Maja en kula kvar också. Det här är farligt. Och spelar rejält brett här för att inte riskera något. She has to play really wide so they don't risk anything, because if she touches the front boule and it goes in a decimeter, it's over. And she plays really wide. And it almost twisting. 2 points for Norway and 6-12. 2 poäng för Norge och det är 6-12. Lite kort lille. Nytt kast kommer. Jack was a little bit short and they will throw it again. Mårten to point. Mårten för att lägga. Bra lagt här utav Mårten. Good pointing by Mårten. Bruno to shoot. Kasket. Skjuter den, får en kasket. Skjuter den på skallen. Fortfarande poäng för Norge. Det är mer att lägga på. Fritz går till ringen för att göra så. Fritz to point. Looked better than it became. Continued out to the left side, but still point by far. Fortfarande rejält med poäng. Det ser ut att bli ännu bättre, men den gled av till vänster.
Mårten för att lägga. Mårten 2 point. Oops. Det blir en kort till sen. Turns up short again. Larry shakes his head. Not happy about that one. Larry för att lägga. Larry to point. And the points on the Austrian bull. Pushes it out, so it's 2 points in place, I think. Man har lagt ut Larry som trycker ut den österrikiska kulan och Fritz går tillbaka till ringen för att lägga. Bra lagt ut av Fritz. Lägger sig Klas Lilden och den kulan måste ju vara bort, annars så är det över. Maja för att skjuta. Maja till shoot. Skjuter och träffar och stannar, men Lillen går ner. She hits, but Jack moves down the lane, so it's still point for Austria. Fortfarande Österrikes poäng. Larry för att lägga. Larrys lägg studsar av. Och det räcker inte. Larrys pointing bull bounces off and it's not point. So now Maja will play Nora's last bull in this round, and it's to stay in the game. She has to make point. Maja måste lägga in den här kulan för att hålla matchen vid liv. Österrike har ett gäng kulor kvar att avsluta med. Det är mycket att lägga på, men banan är frädist. Och den kulan fastnar i handen. And then the game is over. Austria wins. Österrike vinner. Så 13-6 till Österrike. 13-6 for Austria. And now we will round up this transmission for today. And we will be back tomorrow at 12 o'clock. Vi kommer att avsluta våra sändningar nu och kommer att vara tillbaka klockan 12 imorgon. Vill ni veta hur det går i den andra omgången för de övriga lagen så hänvisar vi till Svensk Boll eller CEPs hemsida. So if you want to know how the other games turn out, you will go to the CEP homepage and look at the results from this round a little bit later when the games are played. So we will be back 12 tomorrow, and I say thank you for today and see you tomorrow. Tackar för idag och säger vi ses imorgon klockan 12 på återseende.
Hallå? Är det alltid den bilden som är ute som har liksom